Jag hade lovat ett litet demo på en continuous delivery pipeline. Så den har varit färdig egentligen. Jag har bara inte fått riktigt, det var några små grejer jag ville ändra. Och sen har det kommit annat emellan. Men här kommer det i alla fall. Och den bygger vidare på Johns lilla continuous integration kod. Vi kan se här. Han hade ju en liten kalkylatorapplikation. Enkel sådan. Här har vi den. Det jag har gjort egentligen med den är för att vi ska kunna titta på det här när den går över till någon form av production miljö. Så har jag även lagt in en app.js som egentligen bara Kinn Express och en liten webbserver som ekar ut. Använder sig av den här kalkylatorn. Den tar adderar ihop 10 plus 10 och delar det med 12 minus 10 och skriver ut det. Sen har jag även gjort en liten fuling här för man ska se eftersom jag kommer köra det här i Kubernetes. Och man har flera stycken olika poddar då av samma instans här. Och att vi har en lastbalanserare som ska fördela lasten mellan de här så ska vi kunna se vilken nod vi har kommit till så att vi faktiskt växlar över. Och då har jag egentligen bara när appen startar upp första gången så genereras ett litet ID och sen när man går in på /health så kan man se det ID bara för att se att man kan hoppa mellan olika utav de här containerna. Sen så lyssnar den på port 4000, den här 8000 applikationen. Men det är inte den vi går till utan det där sköts ju med hjälp av Kubernetes då. Och vad har jag då använt mig av för plattform för att lösa det här? Jo, jag har använt mig av GitLab. Så här har vi koden för det egentligen. Vi kan se att den går igenom allting och vi har tester för hela projektet. Fantastiskt, så bra. Vi kan gå in och titta på vår CD, alltså vår pipeline. Och då ser vi att vi har lite olika steg som den går igenom. Vi har ett byggsteg. Det är egentligen så det enda som vi gör i byggsteget är att vi kör en PM-install och gör en artefakt av Node Modules så vi sen kan använda den till nästkommande steg. Sen gör vi lintning och testning. I releasen så bygger vi en Docker-container och skickar upp den till inte Docker Hub utan GitLab har ett eget repositorium för våra containers som vi ska använda oss av. Så det här blir artefakten då. Som vi sedan kan gå vidare till staging-miljön som skapar upp det här med hjälp av Kubernetes och använder sig av den här nya artefakten som skapats. Så vi kan se den här under registry. Att vi har en kalkylator. Så vi har en masters. Nej, det är latest som den ska gå på då. Och hur fungerar det här då? Ja, allting är egentligen definierat i gitlab-ci.yaml. Så här har vi de olika stegen som jag visade innan. Så vi har build, lint och test, release och deploy. Och man utgår ifrån en image egentligen. En doc-image. Och sedan har vi en beskrivning av de olika stegen. Jag kommer gå in på de här lite närmare sen. För att detta ska fungera i GitLab. Att vi har den här filen. Och sedan så ska det här börja köras, den här pipelinen då. Då behövs lite arbetare, eller vad man ska säga. Någon som kan köra de här olika, som kan köra Docker-containern och testa den här koden. Och det där har jag ju då satt upp. Det kan vara en virtuell maskin, det kan vara en container eller vad som helst. Och sen att den länkas in här. Strax stegen för hur det går till, det får man kolla GitLab-dokumentationen. Men jag har använt mig av mitt Kubernetes-kluster som jag ändå hade skapat sen innan. Som jag ska köra även den här miljön på sen då, den här kalkylatorappen. Kubectl get all. Kan vi se vad vi har på mitt kluster. Och där har vi sådana här GitLab CI Runners, två stycken poddar. Så det finns två stycken som kan ta hand om sina olika jobb då och köra. Och varje sån här enskild kan köra flera stycken
utav dem samtidigt. Sedan har vi bara en beskrivning av egentligen hur många sådana poddar. Så skulle vi vilja ha flera av de här så skulle vi kunna ändra den servicen, den här stateful-sättet. Men jag har följt en guide för hur man sätter upp det där i, på GitLabs dokumentation egentligen. Så det är inga konstigheter. Och vad kommer då hända? Eller hur triggar man igång det här då? Ja, man gör egentligen bara en git push till det här repositoriet. Så kommer det att trigga igång det här. Nu så kommer vi åt den här, men vi kan titta på våra environments. De här live och dev var någonting jag använde innan, jag använder inte dem längre. Där är de här production och staging. Och man kan gå till vår staging och här ser vi då applikationen som den är just nu då. Vi kan skriva slash health för att få ut det här id:et. Hoppas jag i alla fall om jag har nätverk och så här. Ja. Och öppnar vi upp en annan webbläsare så kan det kan ju faktiskt komma till samma, men ofta så kommer vi till en annan då. Där var vi på en och här är vi på en annan. Och ibland, ofta så stannar den kvar på samma under samma session, men ibland byter den. Så vi ser att det körs lite olika där. Men vi såg ju inte de där när vi körde kubectl get all. Vad är de här? Var ligger de här instanserna någonstans? Ja, de ligger i samma Kubernetes-kluster men under ett annat namespace. Så man kan köra get all slash namespace. Och det namespacet heter kalkylator. Ja. Och här ser vi att vi har lite mer grejer. Vi har ett gäng poddar eller container som kör. Vi har 4 stycken för production och 4 för staging. Så vår staging-miljö är väldigt lik vår production-miljö. Det hade den inte behövt vara, men i det här fallet så är den precis identisk egentligen. Och de här definitionerna och hur det är, ja, det har vi inuti vårt projekt egentligen. Så vi har våra services och vår namespace och vår deployment script här för att, eller vår deployment Kubernetes definition för att köra den här applikationen. Men jag kommer gå in på de olika delarna alldeles strax. Jag tänkte nämna att vi skulle göra en förändring i den här koden och se vad som händer. Vi har ju våra tester bör väl börja med. Vet inte om jag hade. Nope. Jag tänkte nämligen i vår kalkylator just nu så har vi ingen division. Utan vi har bara plus och minus och multiplikation. Så vi ska ju såklart få in divisionen där med. Så att vi har först då definierat upp lite tester då för att implementera det här. Vi ska kolla att det är, ja, att den finns den här metoden. Och om man kör 10 delat med 2 så ska man få ut 5. Man ska inte kunna dividera med 0, då blir det oändligt. Det vill vi inte. Så det ska vi kolla att det hanteras också. Så vi kör det där. Vi kan väl ta upp vår terminal. Nej. Där är den. Och köra NPM-test. Se vad som händer när vi lagt till de här testerna.
vi har lite grejer som inte körs ändå för att vi har inte, jag skippar de här testerna som vi inte har definierat upp det här ändå. Vi ska göra detta såklart. Vi utgår ifrån vår multiplikation. De är ju ganska så lika. Div skulle den heta. Så. Se hur det går för våra tester nu. Där får vi lite fel. Vi får tillbaka ett fel. Vi klarar ju inte riktigt det här där, för att vi gör ingen division just nu. Men om vi gör så där. Så går de två första den finns och vi kan dividera två nummer, men vi hanterar inte hur man tar hand om, ja, om det skulle vara man har en nolla med. Vi kanske ska göra en liten koll på det där då. If B, vi ska väl se om den är lika med 0, så får vi väl kasta ett nytt fel. Se vad som händer då. Fortfarande fel. No, zero. Ska se vad vårt test säger. Ja, just det. Vi ska ha ett specifikt felmeddelande tydligen. Perfekt. Då har vi implementerat det. De här testerna kommer såklart köras under tiden vår pipeline också är, men vi ska väl se till att vi även uppdaterar så vi ser någon förändring kanske i vår app JS här, va. Vi borde ju kunna använda vår division då, va. Calc.div och så DVD istället för att vi använder. Så, tjusigt. Och resultatet ska ju bli detsamma. Jag vill även göra ett mellanrum där med så vi ser det. Så resultatet summan ska ju bli densamma i alla fall. Så där. Vi har då förändrat, vi har lagt till testerna. Och vi har modifierat det. Och sen har vi ändrat appen där. Så vi ska väl committa in det här. Ja. Och då ser det inte ut att hända så jättemycket, men går vi tillbaka till vår pipeline här. Ja, just det. Vi har ju inte pushat upp koden heller. Det måste jag. Så vi kör push. Och då borde vi se att det kommer till en nytt. Och då blir det som ett nytt jobb. Och den börjar köras. Och det första den gör då. Man kan trycka på de här och sen får man ut. Ja, den försöker ju då skicka ut det här jobbet till en av våra GitLab runners. Och vi ser att den kör npm install där nu. Vi kan gå och titta på detta i vår YAML-fil. Vi har vårt bildsteg. Och där kör vi egentligen bara npm install och sen har vi en artefakt som kommer ligga under den här sökvägen. Och det gör att vi sen kan komma åt och använda den sen senare. Det jobbet fungerade bra. Vi kan gå vidare och titta på vår pipeline och se vad som körs just nu då. Nästa steg är ju lintning och testning. Lintningen
gick inte bra. Där har vi lite fel. Jag har nog okej. Vad bra. Det gick inte igenom vår kedja. Fick vi ett test på det och då ser vi det. Jag kommer få ett mail också om det här. Testen gick igenom men inte linsen. Och här ser vi de kan köras parallellt. Och det här var lite olika fel. Man får inte ha vår lintning. Så, då har vi fixat till de där små buggarna. Vi ska väl köra en git commit till då. Fix linting. Push. Och då är vi tillbaka till vår pipeline. Och se att den körs igen. Vad gör vi då under de här lint och tester var där vi var egentligen och kollade på dem. Och ja, det är ju inga konstigheter. Vi kör npm run lint och npm test. Och det är ju definierat i vår package.json hur det där ska se till, gå till. Och när de är färdiga då. Ja, då ska vi bygga vår image. Och det är alltså vår docker-image som vi sen ska använda oss av så att den blir en artefakt och blir, där vi får in all vår kod och allting. Så där namnger vi den och sedan ja, docker-motorn ska köras. Och sen här har vi egentligen skriptet som gör det här. Den loggar in mot min docker-registry som ligger då på min GitLab-maskin. Och här ser ni, här byter den ut en massa variabler mot så att jag kan verifiera mig och logga in mot den här då helt enkelt. Så man har ju en token för att kunna göra det där. Men det sköter GitLab själv det där. Så där ser vi det på det steget nu. Och den gör ju ganska så mycket här egentligen. Ja, vad är det den bygger? Ja, den bygger egentligen den här Docker-filen. Som egentligen är, alltså den kopierar in Node Modules, appen och biblioteket och sedan så kör den här. Det är inte svårare än så egentligen. Men den här kommer vi använda oss av den här att faktiskt vi byggde innan den här Node Modules och kopierar över den. Och när den här utgår ju från den här som står spesad, den hämtar hem den. Och sedan så bygger den och sedan så skickar den upp den då till det här registret som vi har här istället. Så att den är väl inte riktigt färdig där. Den här pipelinen är ju absolut inte optimerad. Det går att göra det på ett mycket bättre sätt. Så nu får den hämta hem de här olika containerna. Den behöver de olika imagerna för byggen här. Kommer den ta hem varje gång och det är ju väldigt onödigt. Det ska ju såklart vara en maskin man utgår ifrån som har det mesta på sig redan. Eller om det är cachat i alla fall. Vi ska se om vi får någon uppdatering på det här. Eller hur går det för den? Sådär, där var den färdig. Det verkar ju gått bra. Vad har vi sen då i vår pipeline? Ja, sen har vi staging. Ja, vi har ju en production här men det kommer den inte köra automatiskt utan den kommer vänta där efter den har kört den här. Och vad händer då i vår staging miljö? Där är den färdig så den går ju ganska så kvickt. Men återigen får vi titta lite i vår definition här. Och där så utgår vi från en container som har Kubernetes på sig. Alltså i alla fall de kommandorna som man kan köra det här. Sedan har jag gjort en integration i här under integration på vår GitLab. Så att jag har integrerat. Och det enda som man egentligen gör här det är lägger till lite certifikat och nycklar så här, som man behöver för att kunna autentisera sig mot Kubernetes-klustret då. Så då byter den ut här, lägger in certifikatet och ja, vilken URL den är och alla sådana här saker för att kunna
köra Kubernetes-kommandon egentligen. Och sedan så kör den egentligen då create deployment. Om det skulle fejla, så för att, och det gör den ju oftast då för att det redan finns. Och det gör det efter första gången. Då tar den bort det och lägger till det. Så det här är ju inte en... Det kommer ju få en viss nedtid i den här lösningen. Så det här kanske inte är optimalt. Det finns ju bättre sätt att göra det på. Och det är både för deployment och för service. Service kommer jag dock inte att ta bort. Och det är ju för att som ni såg i förra demot där med Kubernetes och OpenStack. Att, då kommer man få ett nytt kluster, ny lastbalanserare. Vilket gör att du måste göra ett nytt floating IP och de här manuella stegen. Så att därför gör jag inte det om att jag måste. Och enda gången jag behöver göra det är egentligen om jag ändrar den här service jammen. Och det är om jag skulle behöva ändra port eller några sådana här grejer. Så något sånt skulle vara intressant. Men här har jag fram min service jammen. Den ser ut så här. Inga konstigheter, den lastbalanserare. Och det är port 80 till 8000 på den interna. Och det är där Node-applikationen körs. Och sen har jag en definition på min deployment. Jag ska ha 4 stycken instanser av den här. Vart någonstans den ska hämta image. Och sen ser jag, har jag någonting som heter en image pull secret. Den här bör man kanske inte visa. Den kommer ju alltså då att kunna, för att det här är ett privat registry. Där min maskin finns, den här imagen. Och därför behöver, så att man inte ska behöva spesa använda någon lösenord här, så kan man skapa en secret. Och det gör man med hjälp av Kubernetes-kommandot. Så att det finns en secret där som man använder sig av. Och då kan den hämta imagen som den behöver här. Och sen definitionen för den här applikationen, vad som behövs. Och förhoppningsvis nu då så ska ju detta ha gått bra. Och vi kommer se i vår... Nej, där ska vi inte vara. Där ska vi vara. Att den här gick igenom. Men vi har inte kört ut till production. Kollar vi på våra environments så ser vi att vår staging uppdaterades här då för 6 minuter sedan. Med den här committen. Och vi kan gå till den och se om detta har inträffat. Det verkar ju funka fortfarande alldeles utmärkt, så att den koden som nu körs fungerar. Och vår health är samma sak här. Vi ser även, innan så hade jag lite radbrytningar och grejer här, så att den har faktiskt kört. Vi kan gå och kolla på vår production och se att de ser lite olika ut för att jag har tagit ett mellanslag. Och sen den underliggande koden är också ändrad. När vi känner att vi är redo för att gå till production, ja. Då är det egentligen bara att trycka på den här och deploy prod. Och då kör den det steget också i pipelinen så att säga. De här går ganska så kvickt att köra. Så länge den får en, tar lite tid för den att få en worker att jobba med eller en runner. Men när den har fått det så tar den egentligen bara bort det gamla deploymentet och lägger till det igen. Och det går ganska så kvickt. Vi kan titta på kubectl get all för vårt namespace calculator. Och där ser vi nu att, ja, de startade för 18 sekunder sedan. Så allting verkar ha gått bra. Den nya deploymenten är ut och rullar. Och går vi då till den här så ska vi se, nu borde det egentligen bara se skillnad på lite radbrytning här emellan. Ja, där är den uppdaterad. Så där är den kedjan, och om man tittar på beskrivningen i vår YAML-fil så är det här deploy stage, eller staging, och till prod. Egentligen samma sak. Det som skiljer åt är de här variablerna som ändras. Att vi kommer gå till production istället för staging. Så det var väl det jag hade tänkt att visa. Det här kan ju såklart se helt annorlunda ut i era, vad ni använder för verktyg. Men här är grunden i alla fall hur jag har byggt upp det, och där finns ju mycket förbättringsmöjligheter här absolut.
Framförallt är att man kanske ska vilja gå lite snabbare. Det tar ju ändå en stund att köra igenom de här olika stegen. Men mycket handlar ju om att kanske ha cachning och ha imager man utgår från som har alla verktyg och de senaste uppdateringarna för att det ska gå snabbare. Så har ni några frågor på detta så är det bara att ställa det i Slack. Ha det gött!